Den här gången ska jag träffa Martin från den ideella organisationen Missing People. Ni vet, de som varje år hjälper anhöriga och polisen med att hitta försvunna personer. Och nu har man tack vare sponsorer fått en ny bil här i Västerbotten med en grym kamerautrustning som kommer att hjälpa dem med deras sökinsatser ute på fältet. Ju mer teknisk utrustning vi har, ju snabbare kan vi hitta försvunna personer. Och sen blev det lite så här intressant också, för när Volkswagen sponsrade oss med bilen så undrade de om vi skulle utöka tekniken i bilen. Och det var det tal om en värmekamera. Kameran används ju bara vid akuta sök när det gäller att rädda liv. Och det är som första och andra dygnet en person är försvunnen som jag använder den med kamerans hjälp. Den här kameran är en så kallad domkamera. Han roterar 360 grader och till 90 grader. Och den här kameran styrs inne ifrån bilen, ifrån baksätet med en speciell dator. Vi kör ju oftast, man kan ju göra massa olika typer av inställningar på den här kameran. Och vi brukar köra oftast när han på natt, vi ska han på dag. Det är dubbla kameror på den här kameran. En vanlig video och så är det då en värmekamera. Så brukar alternera, man blandar beroende på väderleken. Så nu är kameran rakt framåt det där. Sen kan man ju ställa in om man ska köra med automatik eller då kör, här sitter ju alltid en och kör kameran och en kör bilen. Och då kör vi cirka 7-8 km i timmen max. För att det är en autofokus och kör man för fort, då hinner inte kameran med. Sedan finns det också en funktion så att om det är någonting som sticker ut i skogen som inte ska vara där, som är avvikande, då blir det gula klammer runt om det objektet. Så den är en väldigt avancerad kamera. Och den här kameran styr man med fingret så här. Fram och tillbaka. Och sedan finns det då olika typer av inställningar. Om man ska köra vanlig kamera, så där ser den vanliga kameran ut, videokameran. Och sedan kör man värmekameran. Vi kör fjorsen. Då kan det se ut så där. Så det finns en väldig massa olika typer av värme man kan. Det finns white hot, black hot, red hot, red hot inverse, fusion, fusion inverse. Så det finns massa olika. Men just nu tycker vi att den här funktionen där man mixar värme och den vanliga kameran tycker vi fungerar bäst idag när vi kör i skogen. Man kan ju skanna av en skogsmiljö där det inte är allt för tät skog på mellan 300-500 meter. Och på öppna ytor där är det flera tusen meter vi kan se. Men det är ofta det är skogsmiljö som vi använder den till idag. Och den är flyttbar också, ni kan byta den från bil till båt? Vi kan göra det. Vi kan även ha på en fyrhjuling om vi så vill, men det är ju bilen som är steg ett då. För det är oftast efter kanske ledstänger, alltså det är ju skogsbilvägar och cirka 50 meter in från vägen och in i skogen där de flesta hittas, men här kan vi gå flera hundra meter så att vi gör ett väldigt snabbt och bra sökområde. Men den här bilen förtar ju inte vanliga sökinsatser där vanliga människor också är med och söker. Och nu har vi också blivit sponsrad med en Panasonic Toughbook, en tabletdator som vi har full funktioner på med både mail, vi har spårningssystem, vi har ärendehanteringssystem. Men det viktigaste är att vi kommer att spegla datorn till kameran som är monterad bak till att ha den här också i skärmen. Vilket det underlättar om man ska göra att se någonting i skogen som är intressant. Då kan även föraren se objektet i skogen, samma som man gör i baksätet. Och det krävs ju rätt mycket batteri antar jag för att kunna driva allt det här. Ja, vi har ju väldigt bra power i bilen. Vi har ju 230 volt och flera 12 volts uttag.
Vi har även en separat powerstation bak i bilen så att vi klarar oss rätt bra med ström. Men det är väldigt viktigt när vi är ute på våra sökuppdrag. Inte bara med kameran utan även när vi är ute på andra sökinsatser. Hur mycket utbildning krävs det för er som jobbar med det här för att kunna förstå hur den funkar och sådär? Ja, du måste ju först ha ett dataintresse. Det är viktigt. Sedan vi har själv lärt oss det här och sen övar vi väldigt regelbundet. Speciellt när det är olika väderlekstyper. För vi kan ju förändra kameran och, eftersom det är två kameror, en video och en värmekamera. Och hur man kan mixa ihop värme och den vanliga videon beroende på väderleken. Normalt sett så har vi förvaring här för kameran när vi ska åka på längre sträckor. För vi monterar på kameran, till exempel om vi åker upp till Norrbotten, då monterar vi kameran på plats. Vi kör inte efter vägen och har den påmonterad. Sedan har vi även utrustning här när vi ska göra våra sökinsatser i vatten, typ undervattensdrönare, undervattenskamera och sån utrustning. Vi har även väska med internet, så vi har fullt internet i bilen. Hur många sådana här finns det i Sverige då? Vi är ensamma, vad vi vet, i Skandinavien på att ha en sån här kamera på bilen för att söka efter försvunna personer. Men sen finns det polisbåtar som har den, men på bil så är vi ensamma om det.